heter Kent och Myse i Soden, i Mellanfjärden. Och jag ska gå in och göra en film. Den här filmen, den är inte så mycket ifrån Mellanfjärden. Utan det är mer ifrån, men liksom bara vi stöka på mig i midsommarveckan och planera och sådär. Så att inte så mycket härifrån. Men ni ska få se lite grann här runt omkring. Men mer ifrån Mellanfjärden, det kommer på nästa film. Är det någon som har flyttat och ställt sig där borta? Ja, den som stod här. Jaha. En del är ju väldigt på och ska liksom flytta och ha så bra plats och sådär. Men du och jag, vi har ju filosofin. Det är inte så noga vart vi står. Vi ska ju inte flytta hit. Nej, Vi ska ju inte bo här i all evighet. men vad vill det stå? Nej, men de hade väl kompisar där. Ja. Men som jag sa, härifrån kommer det mycket på nästa film. Som troligast kommer i mitten på nästa vecka. Och nu ska jag gå in och sätta mig och jobba med det material jag har i datorn nu. Häng med oss på den här filmen. Då blir vi jätteglada. Häng med. Man kan inte ställa sig här heller för att lära mig. Fara ur. Tejpa dem lite då. Ja, jag ska göra det. Ja. Idag regnar det hos oss och idag har vi städdag inne. Och nu har Kent gått loss på vårt lilla rum och det är kombinerat gästrum, arbetsrum. Bakom allt det här finns ett skrivbord. Det är lite klädförvaring. Och här har vi såna här skåp. De är inte fulldjupa utan de är... Och här har vi massa rat som behövde städas. Kolla. Hundbajspåsar. Plastpåsar. Bakplåtspapper. Soppåsar. Hundgodis. Här är vårat Ullareds förråd. Men vi borde städa här, Kent. Det är ganska mycket oordning. Så visst akta det. Här har vi ett linneskåp. Men nu vart det helt plötsligt 2 tomma hyllplan. Vad var det där? 3, det är... 2 sa jag. Det ligger här. Ja, men det är 3, det är ett där nere då. Men det ligger här. Jaha. Det måste jag... Ja. Och vi har inte så mycket plats i köket, så här är lite köksgrejer. Där bakom är skärmaskin och några andra grejer. Massa glas. Sen om man säger när vi hade student och sånt där, när ungarna var små, så men köpte vi så man hade typ 24 skumpaglas och andra glas för efterrätt. Och ja, håll med om att det behöver städas. Men vi är på gång med det nu. Titta vad jag hittar, Kent. Vadå? Glasögon som jag ser klockrent i. är det mormors? Ja. Vissa saker från mamma, som hennes glasögon. En bok där hon skrev upp sina boktitlar. Och plånbok och vissa saker från mamma kunde jag bara inte slänga. Nej. Jag kunde inte slänga glasögonen hennes. Och vet du, Kent, att jag ser klockrent i dem. Ja, bra. Hur såg jag ut i dem? De här kanske till och med är modern. Nej. Ja, men alltså de här ska jag fasen använda. Ja. Tycker du inte att jag kan det? Jo då. Jag måste se.
Jag ser klockrent så. De är dubbelslipade. Jaha. Jag ser klockrent så. Och jag ser klockrent på telefon. Kan vi ha dem när du är hemma i varje fall då? Vadå hemma i alla fall? Jag bara, ser inte bra ut i dem då? Jo, du säger att du ser bra ut i dem. Ja, men... Men hur det ser ut i dem, det är en annan femma. Ja, men jag tyckte de var ganska tuff, ja. Ja, men... Ja, men alltså de här tänkte jag börja använda. Ja, gör Men så. tror du, vad ska mamma titta med dem när hon kommer hälsa på? Hon kan ta dem då, hon då. Typ. Ja. Jag har inte kunnat haft dubbelslipade glasögon. Det är för att jag har blivit så här. Men alltså de här blir jag inte yrebollen av. Nej. Utan jag håller på att byta och greja med mina glasögon hela tiden. Jag och Leif GW Persson. Ja, nej, men de här ska jag använda. Men jag ska förresten visa. Jag ska visa, lite grejer här som jag har hittat fram. Ja. Fortsätt att städa du. Här i skåpet där jag hittar mammas glasögon. Här är glasögonfodraler, men de var inte. Här är mammas klocka. Det här är ingen dyr klocka. Jag vet inte vad den heter. Det var hennes vardagsklocka. Här är hennes plånbok. Och den har legat nu många år. Det är inga pengar i den, men jag ska se ifall hennes ligger här i. En jädra massa kort. Jag måste stänga av och titta. Här är mammas lägg. Sonja Gärsvold heter hon och föddes 1932. 32, hon skulle ha varit 92 år om hon levde. Hon gick bort när hon var 76 år. Hon hade också diabetes och var lite multisjuk och så hon gick väl bort på grund av det så pass tidigt. Helt underbar. Jag tänker på henne nästan dagligen. Här är en bok som också, jag lägger den här. En bok som också är hennes. Och mamma älskar böcker. Och när hon var lite äldre och inte kunde själv gå på stan och titta på bokrea och sådär. Då hade hon skrivit upp alla titlar som hon hade i den här boken. Och så om jag var på stan eller någon av ungarna eller så. Mormor, nu har jag hittat Daniela Stil här. Nu har jag hittat den och den. Vi visste vilka författare hon tyckte om. Det var mycket lättsam läsning. Och då ringde man och frågade, mamma, har du den boken? Då tittade hon här ifall hon hade den boken uppskriven här. Ja, det var vansinnigt mycket böcker. Böckerna, de visste vi inte vad vi skulle göra av. Vi försökte skänka bort dem. Det fanns inget intresse för gamla böcker. Och så mycket böcker åkte ju på tippen, tyvärr. Och sen här är det också vissa saker som var mammas som hon tyckte speciellt mycket om. Och det har jag sparat. Jag ser att det borde diskas här. Det är inga saker här av värde, men det var sånt som mamma uppskattade, därför är det kvar. Men här tror jag att jag ska göra plats för en kaffeservis, sån här leksaksservis som Petra har fått av sin moster för länge sedan. Petra är 42 år nu och den här fick hon när hon var liten. Och det här är en riktigt gammal barnservis i porslin. Och den hade Birgitta när hon var barn. Och Birgitta är ju, hon måste vara 66-67 nu. Så det här är en riktigt gammal barnservis. Och den där kan jag ju inte göra mig av med. Så jag tror att jag ska göra plats för den där inne i mammas skåp. Men hörni!
vad jag ser bra ut i mammas glasögon. Helt fantastiskt. Många säger att jag är himla lik min mamma. Och ja, jag har samma sjukdomar som hon hade. Och jag har nog samma fel på ögonen som hon hade också. Jag tyckte de var tuffa. Jag vill se vad Kent säger. Kanske de är lite för bred. Mamma hade väl lite bredare ansikte än vad jag har. Men de blir nog modern. Men vet ni vad jag upptäckte igår? Jag upptäckte att våra filmer blir automatiskt textade. Jag var alldeles förskräckt. Jag har hållit på att fundera på att göra filmerna textade. Det är för att jag vet att det är ganska många av våra följare som är i Finland. Ungefär 3% av våra följare kommer från Finland. Och vi har träffat ganska många finländska följare. Vi har också följare i Norge. Ganska många. Men många i Finland och alltså det är inte alla där som kan svenska. Så en dam som vi träffade i Thailand, hon sa att hon önskade så att jag skulle texta filmerna. Men alltså det har inte blivit av. Och så får jag se att det är sån här automatisk textning. Och ni kan ju förstå hur den vart. Eller hur den blev med våra dialekt. Med våra, alla sådana där ljud. De kom ju med. Alltså jag fick nästan ångest. Jag tänkte, vad ska jag göra? Ska jag ta bort textningen på alla filmer? Eller kanske jag ska börja jobba med textning? Jag valde det senare. Så nu sitter jag och textar. Och det är inte så himla lätt, men det är väl också någonting som man ska bli van att lära sig. Vad skriver man, hur mycket skriver man och så. Men jag håller på, jag har textat 2 filmer. Och så provar jag också och översatte dem. Så nu kan man titta på våra filmer textade på finska, på engelska och på tyska. Och det är ju så tyvärr också att den här automatiska översättningen, jag kan ju inte gå in och se hur den blir. Det är för att jag kan ju inte finska. Jag kan inte alls tyska heller. Och engelska är jättedålig på. Så det blir en chansning. Men målet är i alla fall att våra kommande filmer, de ska vara textade på de här 3 språken. Vi får väl se hur det går. Nu ska jag fortsätta att jobba. Den där kniven var bra, han va? Ja, de här thai-knivarna. Vi köpte dem där i Thailand. Himla bra. Vi ska köpa mer sådana. Nu har vi börjat fixa här för midsommarmat. Och då var vi på Willys idag. Och då sålde de oxfilé för 249 kronor kilo. Men det är sån här brasiliansk. Ja, Det var vi har råd att köpa det. det är bra. Va? Det går nog bra. Ser här, Thea fick ett skråmål och Ja, när jag putsar köttet då skär jag bort åt henne. Sen gör jag alltid så när jag köper. Fan vad papper det far. När jag köper, vad heter det? oxfilé. Har jag svårt för språket idag? Ja. Ja, då alltså om vi inte ska helsteka då vill säga, då gör jag
bitar. Och så lägger jag till pyttar. Jag gör så att den är färdigskivad. Titta här. Det är så lättsamt när man tar fram då från frysen. Ja. Den här biten här inne, det är den mördaste och godaste. Men, Är det? ja, men den går ju sönder liksom. Ja, det blir flera bitar det där. Ja. Så den sena här inne. Nu är det skivat och klart här. Nu ska man bara lägga ner i påsar och Jag frysa ska in. marinera en del också. Nu ska vi marinera en del och så ska vi äta en del idag tänkte vi. Ja, och nu håller jag på att göra Och hönnmat. nu blir det lite hönnmat där borta. Gärna inte för mycket den som Nej, ska men- kväkas. Tar man bort fettet då är det ingen risk att man blir dålig i magen. Nej. Du får inget mer sedan, fattar du det? Men jag måste göra så här. Ät lite hönnmat då. Det gör hon ju inte. Nej. Har du tagit, ja, det där som ligger här närmast det är det till om det gör små bitar då, Ja, som är här på pizza och det. ja. Mm. Den här högen gör vi på midsommar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 och så ska jag ha det här i 2 pyttpåsar. Jag tror det, för gör vi pytt gör inte vi mer pytt än det här. Nej. Den är vilken som är... Så. Nu håller jag på att fixa med lite mat. Imorgon, hoppas att det inte fräser så det inte hörs. Om man ska dra det från plattan fram och tillbaka. Imorgon åker vi iväg för midsommarfirande. Idag är det onsdag i midsommarveckan. Och det jag alltid brukar göra när vi åker iväg med husbilen, det är att jag steker köttfärs och lök. Ungefär som när man gör köttfärssås. Men jag steker det bara och krydda. Jag steker det med lök och så kryddar jag. Och sen fryser jag in det i färdiga påsar och har i husbilen alldeles platta påsar. Och det är så himla bra. Då kan man ta fram en sån där påse. Man kan göra wraps, man kan göra spaghetti, köttfärssås, man kan göra lasagne. Ja, men alltså den här stekta köttfärsen är ju jättebra att ha i husbilen. Så slipper man stå där och steka. Och sen kan jag liksom bara krydda på och ha det som jag liksom ska ha den till. Och det är ofta som vi gör såna här wraps. Så man lägger köttfärs och lite grönsaker och lite crème fraîche och så vidare och rullar ihop och stoppa in i ugn. Det är jättebra att ha med sig. Så nu ska jag steka lite sånt. Här har fläkten fram och tillbaka. Vi kommer att göra husbilen helt färdig idag. Så den står ute på gatan nu och Kent har slagit på kyl och frys och så. Så vi kommer att göra bilen helt färdig. Packa in mat, packa in kläder, packa in allt vi ska ha. Och så far vi imorgon bitti. Så kan vi bara vakna i lugn och ro. Behöver inte hålla på och packa i en massa då. Nu har jag gjort en rulltårta också. Där borta är köttfärsen som jag har stekt. Men jag gör ofta som så att jag gör en rulltårta. Men jag har ingen sylt eller något sånt i den. Utan jag smälter lite smör, tar lite mjölk och vaniljsocker. Värmer upp det. Och så spiller jag det emellanåt. Då är liksom
rulltårtan bara som en saftig sockerkaka. Och så sedan då så när vi ska äta det, ibland äter vi det som det är. Ibland kan vi göra bakelser och här på frukt och grädde uppe på och så. Och tanken nu det är att det här ska bli en jordgubbsbakelse till midsommarafton. Då skär jag den kanske i 1,5 centimeter tjocka skivor. Och så häller jag på lite mosade jordgubbar uppe på. Och så sedan lite grädde. Och så dekorera överst med jordgubbar och kanske strussel eller någonting. Så det här är basen till en jordgubbsbakelse på midsommarafton. Nu har jag grejat färdigt inför midsommar. Och det som inte är gjort, det blir inte heller gjort. Jag har stekt strömmingsflundror som jag har lagt in i sådana här 1, 2, 3 lag. Men vet ni vad jag kommer ihåg nu? Kan vill jag lök i den lagen? Det glömde jag. Men hur kunde jag glömma det? För det ska ju vara massor med lök upp i den där strömmingen. Äsch, måste jag öppna och komplettera med det. Ja, det har jag gjort. Och så har jag lagt in sill. Sen har jag gjort kycklinggryta. Jag har färdigmarinerat oxfilé som ligger fryst nu i marinad. Som vi ska grilla på midsommaraftonskvällen. Och jag har den där köttfärsen. Kommer jag inte ihåg om jag har något mer. Vi handlar hem en massa grejer så att det mesta det är hemhandlat. Men av det som ska tillagas så var det nog inte mer än så. Men titta nu vad jag ska göra. Får man göra så här när man är så gammal som jag är? Det här är riktigt, riktigt gott. Jag växer aldrig ifrån det här med att äta kaksmet. Det här är ju typ sockerkaksmeten som är ifrån rulltårtan. Jag kan skriva in receptet på rulltårtan för den är himla enkel. Det är 3 ägg, 1,5 deciliter strösocker som vispas på röst. Sen vänder man i 1,4 deciliter vetemjöl och 1 tesked bakpulver. In i ugn och grädda i 5 minuter ungefär på ganska het värme. Och den här som jag spiller uppe på, det är smör och då tar jag alltid riktigt smör. Jag tar röd mjölk och vaniljsocker och så rör jag ihop lite sånt och bara smaka så det är lagom sött och så. Och så spiller jag det uppe på rulltårtan och sen rullar jag ihop den. Så jädra enkelt, men det kommer bli jättegod bakelse. Jag ska filma dem kanske på midsommar, får ni se dem. Nej, nu ska jag stänga ner och så ska jag äta av det här. Idag är det dagen före midsommarafton och vi har åkt ner till Mellanfjärden. Det är ett fiskeläger som ligger mellan Sundsvall och Hudiksvall. Det är ett riktigt fint ställe det här. Och tidigare så var det en liten ställplats här. Men nu har de gjort om det. Så det är det är mer som en stor camping. Där står våran bil. Det blåste ganska mycket från havet när vi kom idag. Så vi ändrade oss för vi hade ställt oss med nosen mot vattnet först. Men det blåste så pass mycket från havet. Så vi ställde oss så där på snedden istället. Vi brukar ju hålla till i Stocka. Och om man åker båt så är det inte alls långt ner till Stocka. Ska man åka bilvägen då måste man åka härifrån och ut på E4. Så då blir det en liten bit, jag vet inte. Kanske 2 mil, 2,5.
Stor småbåtshamn, eller stor är det väl inte, men med våra mått mätt ganska stor småbåtshamn. Platserna där borta, det är elplatser. Och man bokar platser på nätet. Och här där vi står, där är det inga elplatser. Och det är heller inte några uppritade rutor där man ska stå. Utan man ställer sig som man vill om man håller 4 meters avstånd. Det här är ju ett fiskeläger. Jag vet inte om det finns några yrkesfiskare kvar här. Ibland när man är här så kan man se lite större trålare, heter det väl. Nere i Stocka finns det ju yrkesfiskare kvar. Men jag vet inte här. Sen finns det också, det finns en del i butik. Fina delikatesser, det finns en restaurang. Så det finns en hel del liksom. Ja, men alltså man kan käka här och så. Förut fanns det en liten typ servicebutik. Men jag vet inte om den finns kvar. Här på andra sidan, där borta. Där står vi. Där. Och här ska det vara midsommarfirande imorgon. Och det brukar vara, ja men där uppe ovanför bilarna så är det som en gräsplan och möbler och så. Där tror jag att midsommarfirande ska vara imorgon. Där borta i någon av sjöbodarna, där är restaurangen. Det är här. Nej, det är det väl inte. Jo, det är ju allra närmast här bakom Båten. Ja, bara bakom den där bryggan och båten, där är restaurangen. Och sen tror jag att det här rakt fram här, det tror jag är den här delshoppen. Ja. Och där finns det också som en liten del i restaurang. Det är ingen värme i luften. Vad kan det vara, Ken? 12-13 grader? Va? Kan det vara 12-13 grader? Det är ingen värme i luften. Så himla roligt att du har varit med på den här filmen. Det uppskattar vi jättemycket. Och jag ska säga det också att nu är den här filmen textad och den är också översatt. Så har du någon kompis eller så, kanske borta i Finland, som säger vad synd att hon inte översätter filmerna. Berätta då att de är faktiskt översatta nu. De är textade och de är översatta. Och du som vill se dem textade trycker bara på det här lilla verktygsfältet uppe i högra hörnen när du tittar på filmen. Och sätter på textningen där. Ha det himla bra. Och en fortsatt trevlig midsommar. Kanske jag inte ska säga nu, Kent, när jag lägger ut filmen när midsommar är slut. Nej. Ja, men det var tokigt. Det säger vi inte. Vi säger ha det så himla bra. Vi ses får vi hoppas. Hej då!